Ja, fika med skådebröd får man säga. Vi sitter alla och tittar på dem där, men ingen har vågat än. Men jag skyller alltid på min nötallergi. Jag vågar inte. Nej, okej. Okay. Du är inte på läppstift. Nej, inte på läppstift. Hörrni, vi pratar här om hur man ska försöka vara bra förebild eller få barn att förstå saker. Pengar. Enligt forskare så kan man lära sina barn om pengar och ekonomi väldigt tidigt. De föreslår redan att vid 3 års ålder så börjar de förstå ekonomiska sammanhang. Att man inte har, man inte kan få allt eller vad det nu, vilken form man nu gör. Har ni börjat, Elsa? Nej. Hon tittar på YouTube men hon kan ingenting om pengar. Hon tror att det är bara... Nej, vi har nog inte ens introducerat pengar. Men gillar hon inte själva grejen? För Jojo, de är gärna, han är så här, han håller på, han vill ha pengar, så kan man ge honom någon liten brosch. Han bara, pengar. Nej. Får gå hem och göra det. Pengar, Elsa. Men det handlar ju också om att förstå att om jag tar en sån så kan jag inte få den. Har ni såna diskussioner överhuvudtaget? Inte med den lilla, det har jag inte. Men med de äldre såklart. Det har jag verkligen. För det börjar ju ofta med att barn tror man bara sticker in ett kort i en apparat så kommer det pengar. Det är bara hur enkelt som helst. Bankomat. Men hur är det med din äldre då? Han är 7. Ja, han fyller 8 inom kort. Han går i 2. Ja, men vi har veckopeng och då får han... Han får 30 kronor i veckan. Och då ska han... Då har vi så här ett schema. Vi har lite schema några tider. Men då har vi... Så på tisdagar så lagar han middag. Och på torsdagar så ska han städa sitt rum. För att få sin veckopeng. Och det är ju jätteroligt. Alltså just den här middagsgrejen har ju blivit... Mm. Det är ju kul, för han kan ju inte laga själv. Men vi gör tillsammans. Mm. Och det är ju en jätterolig grej. Alltså. Han tycker det smakar mycket bättre. Det skulle jag inte säga. Ibland tycker han... Ibland säger han så här, det blir bättre när du gör det, pappa. men det är roligt faktiskt. Måste jag och säga. Då får han lite... Ja, och då fattar han ju lite det här med pengar. Sen så är det ju otroligt mycket... Alltså saker kostar ju mycket som helst. Men han är ju intresserad av Pokémon-kort. Och det är ju så här, då kan man ju köpa såna här lådor. De kostar ju så här 600 spänn. Mm. Och det är liksom för lite kort. Så att det är ju också... Vad pengar är värt blir lite märkligt. Och sen så vill han ha... Nu vill han ha sin veckopeng. Nu vill han ha 23 kronor i sitt FIFA-spel så han kan köpa såna här gubbar till fotbollsspelet. Mm. Men så vill han ha 7 kronor i handen som man kan lägga i sparbössan. Så att det är ju också det här med att det här online-grejen som är nytt för mig då, som inte alls hade på mig sånt när jag var liten, så att de pengarna är ju också lika mycket värda. Mm. Alltså att köpa någon ny utrustning till en gubbe liksom. Kan men då kosta har han ju ändå 100 fattat personer. Att om man lägger det där så kan han ändå lägga lite så. Så att han men det är ju svårt för en själv att förstå, hur kan du vilja lägga 20 kronor på en grej i dataspelet? Alltså 20 riktigt, men det är ju bara get with the program. Så är det nu för tiden. Och hur gör ni? Lennon har precis fått sitt första kort. Precis, sitt första. Så nu har han ett eget kort att sticka in. Det fick han här för 2 veckor sedan. Och Swish som är kopplat. Så det är ganska bra. För man kan hur mycket pengar är det på det kortet? Han får 50 kronor i veckopeng. Mm. Och för de 50 kronorna så behöver han inte... Alltså jag tycker inte att laga mat och ta ut soporna och ställa ner diskmaskinen och bädda sin säng ska man inte premieras för, tycker jag personligen. Så han, veckopengen får han... Det ska göra sitt hem ändå, för man lever i en familj som man måste göra det, och då ska man inte få pengar för det. Det är min filosofi. Mm. Så de där 50 kronorna får han liksom ändå. Och de ska räcka till, till liksom lite godis, någon tidning. När han inte är med mig ibland och behöver liksom köpa någon korv och han är någonstans efter skolan. Och när de är slut? Nej, då är de slut. Men då är du stenhård där. Ja, då är de slut. Mm. Och då han frågar källan efter. Då han vet om att han måste förhålla sig till de här 50 kronorna. Men om vi går och handlar till exempel på lördagen och han får lördagsgodis så behöver han inte ta av dem. Utan det är mer av de pengarna han använder han inte med mig, så att säga. Mm. Lite så då är de inte riktigt slut ändå. Nej, men kan han passa på att vara med dig. Det är ett bra sätt att vara med mig. Så jobbar vi. Att man också får lära honom att så här, jag får en påse pengar varje månad i lön. Och det ska räcka till hyra, till mat, till nöjen. Att man försöker förklara för honom att den här påsen ska räcka den här månaden till olika saker. Pratar vi lite om. Jag gav ganska tidigt mina barn barnbidraget. När då? Jag tror det var vid 13-14. Ja. Mm. För att jag ville att det är en stor summa då att få. Precis. Men det ska räcka till allt då. Det går inte att säga då att bara för att han är med mig, eller hon,
så blir det extra. Utan då får man sitta och planera. Och ska man köpa något dyrare måste man spara. Och sådär. Sådana kompisar hade man. De var ju hur coolt som helst. Alltså. Ja. Och det var olika hantering. Med olika, var väldigt olika modeller. Ja. Men det fanns ju de som inte rörde överhuvudtaget. Och andra som bara, kan jag låna och sen betala tillbaka. Och sådär. Men, så det var olika modeller. Ja. Men Lotta, gör han de här grejerna då? Bäddar han och lagar mat och sådär? Ja, det är ju lite motstånd och sådär. Ja. Men liksom, det är ju någonting som måste göra. Han ska fixa sitt rum och ja, men plocka i diskmaskinen och plocka ur diskmaskinen. Inte bara ställa tallriket, utan också dra ut och ställa ner. Alltså sådana saker som tillhör det vanliga. Mm. Ja, det gör han. Man får ju peta lite på honom. Men det har börjat tidigt kanske. Han vet att så här gör man bara. Ja, tveksamt. Ja, för att vi hade, förut hade vi något konstigt system som min fru införde som var... Att det var så här, ja men om, får jag 5 kronor om jag tömmer diskmaskinen? Får jag 5? Och sen så bara till slut så blev det så här, men vad är det som händer här? Och så bara, ja okej, men nu gör vi, för då hade han 20 kronor i veckopeng. Och så bara, men nu gör vi så här, nu får du 30 kronor och så har du de här 2 sakerna som du ska göra. Mm. Sen så såklart, duka ut, alltså det finns ju massa saker som man ska göra också. Mm. Men just det är ju så här, det, och då är det liksom, då vet han på tisdagar ska göra det och på torsdagar ska göra det. Och så är det liksom, står det på veckoplaneringen. Men jag tänker att om man ska göra någonting utöver det vanliga, då kan man premiera så att man kanske ska vara barnvakt åt ett syskon. Ja. Då kan man få. Mm. Men de här vanliga sakerna tycker jag man inte ska få betalt för. Men det är mer, alltså, ja, lite så. Hur tror du att du kommer göra? Ni har redan 2 olika system hemma för läggningen. Ja, ja, och jag har väl själv svårt att förstå pengars värde. Så jag är glad att min sambo förstår det. Så att han kan förklara det för henne. Men då kanske du blir ännu mer noga för att du inte vill att hon ska gå samma väg kanske. Ja, kanske. Men jag handlar mycket på nätet och är ändå så här, det här, vad kostar det? Ingenting. Alltså, nej, så jag är glad att han kommer vara tydlig och förklara. Mm. För det är ju så man växer upp ofta, att det är 2 olika ekonomiska system i hemmet. Ja. Och det är ofta det många bråk handlar om. Mm. Så jag tror att de lär sig tidigt att det är laddningar i det här med pengar. Ja, men jag är också uppväxt med, jag fick barnbidraget också ganska tidigt. Men när det var slut, då fick jag nog alltid mer. Okay. Ja. Eller när vi var ute och reste på så här långresa, pengarna tog slut efter 3 månader. Ja. Ja, och det kände jag var tryggt för mig. Men jag, det kanske inte är så bra, tänker jag, när jag är 32 och inte riktigt ändå förstår pengars värde. Men om det verkligen är allvar så kommer du göra det. Ja. Såklart. Ja. Ja, men det vill jag att Elsa också ska känna, att hon alltid kan komma till mig om det är något. Ja, det där kan man prata länge om. Även i relationer tror jag att det där är ett trät och ämne verkligen. Hörrni, det här med mansplaining. Vad har ni för förhållande till kvinnor som, eller mödrar som kragar på andra mödrar? Ja, ställer sig liksom ju... vid sidan om och tittar på andra. Alltså det jag märker, har tänkt på ganska mycket sista tiden ibland, eller sista åren är ibland när man är i mataffären eller liksom vart som helst, offentliga ställen, att en del mammor pratar väldigt högt för att tala om hur duktiga de är. De kan prata väldigt högt i sitt barn och vara så superpedagogiska och kasta snabba blickar omkring sig för att hitta någon slags bekräftelse där. Det är något som jag verkligen har tänkt på. Det kanske inte har så mycket med det här att göra, men det är också någon slags det här sökandet efter bekräftelse som jag tror att föräldraskapet också står för och som är ganska sorgligt att vi liksom måste spegla oss i varandras... föräldraskap. Då måste jag lyssna lite noggrannare nästa gång. Ja, men jag har tänkt på att det ofta, jag märker det ganska ofta. Men man kan ju läsa de här bloggarna och så, att det är ju otroligt strängt. Ja, för mig började det tidigt. Mm. Alltså när Elsa var nyfödd och min amning inte fungerade. Då fick jag ju höra att det var ju minsann det viktigaste. Alltså hur kan jag inte ge mitt barn det viktigaste som finns? Och då kände jag mig helt värdelös. För det var ju BVC-sköterskan som sa så här, du måste ge en ersättning för hon går inte upp i vikt. Då kände jag mig helt sämst när jag fick kommentarer. Men du fattar väl, det finns ju knep du kan ta till. Du ska inte lyssna på BVC-sköterskan. Nej, du ska sätta dig i ett rum, stäng in dig, dra ner persiennen och så sitta amma. Mm. Jag bara, Samtidigt som hon fortsätter gå ner i vikt. Så då gav jag en ersättning, men då fick jag direkt att det var ju inte bra. Mm. Men du som inte är en mam då? Nej, precis. Jag sysslar med mansplaining. Nej, men jag har ju lite erfarenhet av, eftersom jag är en pappablogger då, så har jag erfarenhet av de här kvinnorna. Men de är ganska frånvarande i mitt kommentarsfält. Och jag vet inte om det beror på att de överhuvudtaget inte förstår. För jag tänker att en viss typ, jag generaliserar, jag tänker att det är en viss typ av kvinna som håller på och har så mycket åsikter. Och jag vet inte om de överhuvudtaget hittar till min blogg. För att de är så här, en pappa som skriver om barn, det förstår jag inte. Men män då? Är inte, nej, din erfarenhet är nej, nej, nej.
Det tycker jag det är ju lite tråkigt på ett sätt, för att det är ju ena sidan av myntet att pappor egentligen inte pratar föräldraskap med varandra på det sättet. Men det som enda som pappa som är ju att man är ju liksom, så fort man bara är ute med sitt barn och typ åker buss så är man ju en bra pappa. Då är det så här, jag kan ju skriva bloggen eller typ så här, jag hade ju ett uttryckligen som så här, ge mig näthat. Och så ska jag ta en massa dåliga grejer som jag gör, typ att jag på morgonen låtsas sova när Li går upp och gör frukost till barnen och tar morgonen och så här, alltså djupsover räv för att jag så här, jag är omöjlig att väcka bara för att jag inte orkar. Och sen så på natten också när man vaknar till när Jojo håller på och skriker och har kissat genom blöjan eller någonting, om man bara låtsas sova och så här. Allt sånt där skrev jag. Och det var en typ så det går inte. Men vad är det som gör att kvinnor är så där hårda? Det är ju en maktutövning. Jag tänker att föräldrarrollen, eller rollen till våra barn, är den absolut viktigaste relationen vi har. Det finns ju ingen relation som är så sårbar och känslig och stark och fylld med en massa förväntningar. Den är ju så oerhört laddad. Ingen relation är ju som den till våra barn. Så den blir väldigt skör att beundra eller begapa från utifrån. Och man blir väldigt känslig i den. Jag tänker att det är därför. Men varför utnyttjar man det då? Man kunde tvärtom känna ett systerskap och tänka att man gör ändå så gott man kan. Men det är inte det man hör och ser. Nej. Jo, fast jag får jättemycket tips via bloggen. Ofta när jag ber så här, som nu när Elsa har fått penicillin. Hur får jag en 2,5-åring penicillin? Får hon väl inte ha? Då fick jag tips om att göra ett schema så här, med klistermärken. Men så hade jag en klistermärke. Så jag bara, men då gör vi ett schema. Och så får hon, när hon har tagit sin medicin, och magiska medicin kallar vi det också. Då får hon gå och göra ett kryss. Så får vi välja färg på pennan. Då tyckte hon jättekul. Du behöver inga pengar. Nej. Hon behöver bara röra pennan och göra ett kryss. Nej, men så jag får jättemycket tips och råd. För annars är det ju det andra man hör så mycket om. Men det finns men det är synd. Men så är det ju alltid. Men när skriver man ett inlägg. Men jag har ju fått ibland har jag fått en negativ. Så får man liksom 10 positiva. Så är det någon som skriver negativ. Då är det ju den som sticker ut. Ja. Det är väl så människan är funtad. Det är väl någon slags evolutionistisk. Men är det inte så tänker jag ofta man hejdar sig om man ser något eller om man tycker saker för att det är så känsligt och komma med kritik. Och håller inne med det för att det är någonting. Eller så är det så att när man säger någonting till en mamma så uppfattas det som kritik. Det kanske inte skulle ha gjort det annars. För att det är så. Man är som en öppen dörr. Liksom. Man tar in allt när det handlar om hur man är som förälder. Jag kan tycka att det finns en sorg i det. Att vi inte är mer grundade i... Och att man kan dela erfarenhet. Så gjorde jag också, det blev inget bra. Eller så man skulle kunna göra på det sättet. Men så finns en präktighet i det. Som gör att man inte vill säga jag känner mig skitdålig som mamma. Och så vill man vara präktig och så vill man liksom... De ska man vara mest misstänksamma mot. De här som alltid är så perfekta. Ja, det är farligt. Man höra sen med barnen efteråt att så var det inte alls farligt med perfekta föräldrar tror jag. Ja. För att det är jättefarligt. Finns men det är orättvist ibland. Pappa får så enormt mycket cred för att de bara är med sina barn. Så är det. Det finns inte så mycket mer att säga om det. Nej, men det kommer bli fler och fler papper får man hoppas. Och då kommer kanske det där ändras också. Förhoppningsvis. Och ni, tack för att ni kom hit. Ni kan få ta med er sån här och stoppa ner i väskan.